Hur gör man när man åker skidor, tror du? Tror du det är lätt som en plätt? Ja. Ska du åka fort? Ja. Visa hur fort du ska åka då. Bara åka och får vi se hur man gör. Kom tillbaks då. Hur bromsar man när man åker skidor då?